ensamhet söka en mening med tillvaron. I 50 år har han nu levat som eremit. Hans hem är en gammal bil på ett skrotupplag någonstans i Värmland. Hans enda sällskap är 9 katter och hundratals gamla böcker. Snöröken låg över gärdena den där vinterdagen när vi som representanter för civilisationen drog in med kamera och sladdar i Arnes hemliga rum. Alltså jag behöver ju inte vara avundsjuk på de civiliserade människor. Och jag försöker inte tycka synd om dem heller, och det behöver ni inte, för ni är ju många. Kanske jag är en eremit. De har den egenskapen att de tappar tidsbegrepp. Det har jag då med ett problem här i civilisationen. Normalt sett så har jag samlat i lådan där borta. Den är full med gamla böcker och tidningar och prylar och alla sorter. Så det här är väldigt tillfälligt. Men jag har ju Swedenborg, en älsklingsbok. Och då gäller det att komma på den rätta boken till just det humör en har för tillfället. För en känns det upplag till olika saker. Och då gäller det just att kunna komma på just den boken som en är upplag till. För. Köper du någonsin några böcker numera? Nej. Mina älsklingsböcker köpte jag då för 50 år, 40 år sedan, för 70 styck. Och de är en del av mitt liv faktiskt. Det finns böcker som har präglat mig helt och hållet. Jag lever mig så in i författaren, så jag funderar på om inte det är lite lösning på evigt liv. De ligger rötna och begravna någonstans, men det de tänker, det de skrev, det läser jag, och det är ju samma sak. Och det är ju där verkligheten finns. I fjol tänkte jag flytta till skogen. Jag har en skog med en ås med utsikt över blånande berg. Och så hög skog med fina vägar. Det är idealiskt. Dit önskar jag. Och så dit bort i... Jag lever i fantasin, så det var en tillfällighet att jag hamnade i denna bussen. Elledningar räckte hit i denna bussen, och här regnade det inte in så mycket, så då fastnade jag här. Men man måste ju ändå fråga sig varför du har valt att bo så här.
Jag menar, du skulle ju kunna... Det är intressant fråga, säger politikerna. Eller hur är det? Ja, du vet, jag nog... En har varit särling sen när jag var liten. Wow. Och jag vill... Ja... Varför har folk hela mitt liv? Varför lever jag? Vad är meningen med saker och ting? Existentiell förhållande. Det har varit något stönigt som en katt. Varför går det inte att disciplinera en katt? Den är likadant med mig. Att det där med trivsel och gott humör och allting, det är oberoende och levnadsstandarden. Att lyckan finns i de små tingen till att kunna glädja sig åt den lilla, lilla, tycker jag är verkligen förnämligt. Så jag tror att ändå någon mening med att det skulle vara det. En känner inombords. Det är så gulligt och gott. Sinnesfrid är det väl, och jag kunde ju leva som normalt folk. Om du ville? Ja. Ja, om jag hade den lusten så kunde jag. Sig själv. Och jag funderar på, jag har då barndomsminnes en katt, det var det som sätter, och jag var 4 år och låg på golvet, minns jag, och grät. Och då kom katta, Mimmi hette, och släckade mig och tyckte om mig. Jag var vi två i denna vardag, och det är en kärlek som består hela livet igenom. De sviker dig aldrig, katterna inte? Nej. Och så har de självförtroende som jag saknar. Dels är själva. Jag tycker det är så roligt med en katt. Jag blir lätt att vilja fjäska sig. En katt har varit bort kanske 14 dagar och jag saknar. Och så kommer han tillbaks. Och jag är ju överlycklig. Jag läste om att det är så i Amerika också. Och han tittar knappt upp, men han går till matskåpet. Och jag är ju glad att han lever. Ja. Han går till matskåpet och dricker och äter mat. Men sen blir han vänskaplig. Att det har varit, jag tycker det är så ärligt. Det är, jag hungrar, han vill ha mat. Och sen är han klago. Känner du igen dig i katten också? Är du jag lite... vill vara som en katt. Ja, det gör jag. Jag vill ha lust där själv. När jag ska göra saker och ting. Det ska inte vara några påbud. Jag har sett Danmark, jag har sett Finland och varit faktiskt ett tag i Oslo. Jag var i lumpen, då var jag i Helsingborg. Och såg över till Danmark, annars har jag inte varit. Och jag låg i Haparanda då, spelkade vimpel och Norge. Och då såg jag ju över till Finland, ja. Längtar du någonsin till andra länder? Ja. Jag har den där önskedrömmen då. Och promenera genom Europa kommer det. Men det är ju nog möjlighet nu. Mm. Det är autostrader och grejer. Sveriges Riksradio program 1. Nu är klockan 15. Vi får TT-nyheter. AIDS-delegationen anser att alla former av sexuellt umgänge i så kallade bastuklubbar och andra porrklubbar bör kriminaliseras i syfte att minska spridningen av HIV-viruset. AIDS-delegationen vill att en fristående lag ska kriminalisera könsumgänge på klubbar
för såväl homosexuella som heterosexuella. All försäljning av potatissorten Magnum Bonum stoppas av Livsmedelsverket. Anledningen är att 70% av årets skörd av Magnum Bonum... Jag vet inte. Vad tänkte du säga? Ibland när jag funderar på hur jag lever och lite funderar på om jag dör, sätter jag på radion och hör detta elände ut i Vara. Det låter hemskt, men du Arne, tänker jag, du är nog inte så dum ändå. Du, som man flyr ifrån detta elände, bekymra. Båda i natt, satt i timtal i natt och båda, för det var länge sedan. Var satt du här inne då? Ja, det var en kvar här inne. Och båda i natt, ja. Tänk på många gubbar, gifte karer som avundes mig. Jag har ju det som inte de har. Och så kvinnan, jag lät anpassa mig. Ska han ha den där snälletösa som man ska ta honom, det passar jag inte till. Och så kan han ha den duktiga tösa som vill styra stället. Ja, ibland är det gött att ha någon som styr stället, men inte ja, allt. Det är lite problem det. Gryt, jag bygger 4 liter, jag äter inte upp allt, med arter. Jag kommer ha en fin, god matlusten. Och äta en första skåla då, bara arter och det smakar så gött, så gött. Så att. Sen kan jag ha lite salt i nästa skål, och den är precis lika god. Och sen 3 skålar, då har jag lite margarin eller någon lök eller några kryddor i. Då är den också god. Och det kan jag hålla på en hel timme och njuta. Ja, det är att civilisera mat. Jag är ju med på en gång, slänger i sig, har en bråttom också. Jag får en utar till och det. Jag kan sätta och njuta åt dem. Och så sen spränger det i magen och mår så gött den är så. Det är lyckan och det är just så enkelt och så billigt. Jag tänkte som väldigt fint. Jag skulle vilja, nu vet jag inte vad det heter, clowner finns där över. Chaplin är väl lite som att jag skulle se som idiot. Jag skulle vilja spela pajas. Så barn hade roligt och gubbar hade roligt. Och så skulle det finnas några här och där. Den där, han är inte så dum, han är inte bara dum, skulle några säga. De skulle ha respekt för. De begrepp att det ligger någonting under detta pajaseriet. Det är min stil. Och Chaplin var väl inte bara en pajas. Det är mitt problem här i Vala. Jag säger, jag trivs förskräckligt bra ensammen. Men när jag träffar folk, då blir jag nervös och grejer. Tänk om man kunde komma förbi det. Bevara sig själv tillsammans med människor.
Och det var allt för ikväll. Vi ses igen nästa onsdag. Hallå där. Inte riktigt allt. Nej.